Hej alla superkids! Idag ska vi köra ett roligt träningspass där vi använder dessa kort. De här korten. Och vad vi ska göra är att jag kommer lägga de korten här nere. Och så kommer vi göra så att vi drar kort. Och får vi ruter så gör vi en speciell övning. Hjärter en annan, klöver en och spadar. Men jag kommer visa alla övningar vi gör. Är ni redo då? Då lägger jag ner de här så kör vi. Och vi kommer börja med ett. Nu ska vi se vad vi får här. Vi kör med en hjärte 2. Hjärter är sidohopp. Och bara 2 stycken. Men det gör vi så att vi börjar på sidan. Och så kör vi 1, 2, 3 steg. Och så 1, 2, 3. Det var bara 2. Det här var enkel, va? Se vad vi får nu nästa kort. Vi har 26 kort. Efter 13 kort så kommer vi byta sida. Då kommer det vara 4 nya övningar. Och nu har vi en spader knäckt. Spader, det är magrotationer. Och så knäckt är 11. Då gör vi så att vi sätter oss ner. Upp med hälarna om vi kan. Och så vrider vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bra jobbat. Kort nummer 3. Klöver 5. Powerhopp. 5 styckna. Då gör vi så att ni vet hur man gör stjärnhopp. Och då börjar vi hoppa ner. Där. Och så. 2, 3, 4, 5. Snyggt. Och vad kör vi nu då? Powerhop igen. 4 styckna. Och nu vet ni hur man gör också. Då börjar vi där. Och så hoppar vi ner. 1, 2, 3, 4. Grymt. Kort nummer 5. Hjärter S. Och hjärter var ju sidohopp. Och S är 14 styckna. Lite jobbigare än 2, men det är bra. Kör vi. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 kvar. 13. 14. Snyggt. Kort nummer 6, va? Tar vi en sån. Hjärter igen, 4 stekna. Vet ni hur man gör? Sidohopp. 1, 2, 3, 4. Så jag hoppas få en ny övning nu. Ruter 8. Ruter är axeltouch ska jag visa. Går vi ner i en hög planka. Och så nuddar vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Snyggt. Och det är kort 7. Ja, det var 7, ja. Kort nummer 8. Spader 4. Spader, kommer du ihåg vad det var? Vår magrotation här. 4 cyklar, nu kör vi. 1, 2, 3, 4. Den var enkel, va? Hjärter 3. 3 sidohopp. 1, 2, 3. Bra jobbat. Kort 10. Ruter 9. Ruter var ju axeltouch. Så går vi ner en hög planka. Och så gör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bra jobbat. Vad hoppas nu vi får nu då? Ska vi se om det blir det.
Spader kung. Kung är 13. Spader magrotationer. Kommer ner här igen. Upp med hälarna. Och så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oj, blev det en bonus där. Sista kortet innan vi vänder på bladet. Då har vi en hjärter 6. Sidohopp. 6 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det var bara 6, va? Nu kan vi ta lite vatten. Och så ska vi vända på bladet här. Har ni sådana här kort hemma så kan ni enkelt göra, komma på egna övningar och göra ett eget pass. Nu, behöver ni mer vila så är det bara att pausa videon så sätter ni igång när ni är redo. Men ta inte för mycket vila. Nu ska vi björngång, burpees, en utfallsspark och så bergsklättrare. Ska vi se vad vi får första kortet här nu. Klöver 6. Då är det 6 utfallsparkar. Och då tar vi höger ben fram. Gör ett utfall. Och så kommer vi upp och sparkar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så andra benet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, bra jobbat. Nu. Ropa, vad är det för något? Jag ser inte. Oj, klöverkung. 13 sådana. Oj. Skulle det vara jobbigt i mitten så är det bara att ta vila. Och så fortsätt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jag kan skaka lite om ni. Då kör ni igång när ni är redo igen. Med andra benet. Vänster fot fram. Och 1, 2, 3. Lite halt här. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 kvar. 11, 12. Och sista. 13. Grymt jobbat. Nu. 10. Hjärter. Burpees. 10 stycken burpees. Hur är det då? Och burpees. Börjar vi med hoppa upp. Ner med händerna. Hoppa bak. Hoppa fram. Hoppa upp. Och vill man så kan man komma hela vägen ner. Där. 2, 3, 4. Eller så gör man bara så. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oj. Vad blir det nu? Spade 7. Och spader är bergsklättrare.
Och då gör vi en hög planka igen. Så drar vi fram knäna så. 1, 5, 6, 7. Ska vi få nu. Klöver 8. Och klöver var utfallsparken, ja. Höger fot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Andra benet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oj. Ta lite vatten här innan vi fortsätter. Och nu kör vi på. Vad är det? Spade 10. Spade var ju bergsklättraren. Ner en hög planka. Och 1, 2, 8, 9 och 10. Har vi 8 kort kvar. Det klarar vi. Ruter 6. Och ruter är björngång. Då går vi ner på alla 4. Och så går vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hjärtedam. Kommer du ihåg vad hjärte var? Burpees. Och dam. EU 12. Men ni är redo, va? Kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Är det jobbigt så bara ska stanna lite. Skaka loss lite. Och fortsätt. 7, 8, 9, 10, 11, 2, 12. Oj, oj, oj. 6 kort kvar. Ruter 5. Det blir björngång. Då börjar jag här och går mot er. 1, 2, 3, 4, 5. Ruter kung. 13 av björngång. Då går vi i grön cirkel. Är vi redo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och 13. Bra jobbat. 4 kort kvar. Björngång igen. 3 stycken. Börjar här. Kör vi. 1, 2, 3. Burpees. Vi älskar burpees, va? 5 stycken. Oj. 1, 2, 3, 4, 5. 2 sista korten nu. Kör vi.
Jag måste skoja. 9 burpees. Men som sagt, vi älskar ju burpees, eller hur? Är vi redo? En. Två. Tre. 6 kvar. 4. 5. 6. 7. 8. Och 9. Oj. Är vi redo för sista korten nu då? 6 bergsklättrare. Går vi ner en hög planka? 2, 3, 4. Ge själva en varm applåd. Grymt jobbat allihopa. Och, oj. Glöm inte av att dricka vatten. Tack för idag. Så ses vi snart igen. Tack, ha det bra. Hej.